För de första majkraven var ju ganska långsiktiga för det mesta. På 20-talet handlade det om arbetslösheten mest. På 30-talet så handlade det mycket om trångboddhet och oron ute i världen förstås. Man demonstrerade tidigt mot fascismen och nazismen. Både mot den i Sverige och ute i Europa förstås. Och på 40-50-talet var pensionsfrågan till exempel väldigt viktig. De sociala rättigheterna. Då fick vi ju sen så småningom barnbidrag till exempel 1948 och så. Och sen framåt 60-70-talet så blev det väldigt mycket mer internationellt. FNL och Vietnamrörelsen, men också Sydafrika och många, många andra ställen. Så visst förändras kraven över tid också, ja. Nazistiska nordiska motståndsrörelsen har ju också börjat tåga på första maj. Varför tror du att de väljer just första maj? Ja, de vill ju reta arbetarrörelsen. Det är en stor samlingsdag och de vill ta ifrån arbetarrörelsen den. Men jag tycker det är lite märkligt att de måste ta just första maj som ju är arbetarrörelsens högtidsdag. Och då blir det istället konflikt då med motsatsen, som de står ju för precis motsatta budskap mot vad arbetarrörelsen har gjort historiskt sett i alla tider.